V86 tävlingar ikväll med jackpot och vi saxar mot Jägersro. En väderprognos inför kvällen är att det ska vara minus 5-6 grader. Det har varit kallt i dagarna men banan är fin och banmästare Pettersson hälsar att det är en vinterbana som förväntas. Kanske eventuellt brodd i bakskorna men inte säkert att det behövs. Han är väldigt nöjd med hur banan ser ut just nu och det ska heller inte komma någon snö under kvällen vilket ju är en stor fördel. Jag har en vinnare i lopp 2 inför vi 86, kanske bygga lite kass i alla fall. Nummer 1, Grouse Apple Poof som satt fast senast. Hon är väldigt fin, i väldigt fin författning ska jag säga och jag tror att hon leder runt om i lopp 2. En podd har vi spelat in den här veckan och då har vi gjort med Svante Stockselius som har sin Power i Prix d'Amérique på söndag. Vi håller alla tummar och tår för Power på söndag och ett mycket trevligt samtal hade vi med Svante Stockselius. Så gå in och lyssna på podden och där får ni även Felix Erikssons bästa vinnare inför ikvällens V86-spel. Han har en bra spik att bjuda på också så gå in direkt och lyssna på våran podd. När ni sen är inne och surfar på nätet så kolla in solvalla.se. Vi har släppt kandidaterna till årets häst här på Solvalla. Det går bra att rösta där så solvalla.se och rösta på din kandidat till årets häst på Solvalla. Ha en fin travvecka allihopa!